I sin omtalade självbiografi skriver skådespelaren Tommy Berggren om sina otrohetsaffärer, alkoholproblem och sexköp. Nu får han svidande kritik av Jönssonligan-profilen Ulf Brunnberg. I podcasten Nemo möter en vän nämner han boken och säger att många skådespelare klagar på hur svårt de haft det. Samtidigt är Ulf Brunnberg kritisk mot Berggrens umgänge med prostituerade. Den folkkäre skådespelaren har själv blivit erbjuden att skriva memoarer men valt att tacka nej. Han menar att kulturvärlden är för politiskt korrekt och saknar civil courage.